Halloj på er! Hoppas allt är bra med er där ute. Här är det fint. Idag är det onsdag hos mig. Jag har ingen aning. Vilket datum? Är det den 6 april kanske? Jag tror så, jag vet inte. Men i alla fall är det från jobbet, det vanliga jobbet jag har där. Där nere. Så jag tänkte att ni kunde få följa med idag. Det blir lite typ av en dag i stallet igen. Jag ska fixa lite med hästarna. Jag var ute och red ut igår. Och det var så härligt väder. Alltså det var solen sken och det var helt vindstilla. Det var så mysigt. Men idag så är det inte jättefint väder. Och jag visste det för jag såg att det skulle bli kassa väder idag. Så tänkte jag passa på att gå och rida ut. Så det gjorde jag rätt i. Jättehärligt. Just nu så ska jag snart faktiskt släppa mina hästar i skitmaskinen. Tänkte jag svänga här på förmiddagen. De har käkat fula och sånt. Och så jag tänkte att de får gå en liten stund. Och de ska få gå alla fyra nu. Både Zäta, Carly, ponnin och unghästen. Och sen så blir det lite samma vis att jag linar de här två. Och ska bara rida lite vanligt markarbete och jogga lite med Carly efter utritten idag, tänkte jag sen. Och sen tänkte jag bygga lite hoppövningsbana faktiskt. Vi har ju hoppat lite bara en linje och lite ja på volt. Men jag tänkte att vi ska bygga upp en bana som vi brukar hoppa lite på, ja, linjer och lite så. Så jag tänkte att ni kan följa med på det sen. Jag hoppas inte det börjar regna. Hoppas jag klarar att hinna bygga den. Jag tänkte att jag skulle ta ut fyrhjuling och köra ut vår kärra för att det är så mycket slit med bommarna. Så jag tänkte faktiskt vara lite lat att köra in bommarna för jag kräver en del idag. Så det är vad tanken är än så länge i alla fall. Yes, men vi börjar att ta ut våra pallar i skrittmaskinen. Yes. Så, då har vi häst nummer 1 ute, Carly. Jag bara slänger på ett skritttäcke och lite benskydd fram. Tänkte jag. Ja. Det var lite kyligt idag, Carly. Det var inte det bästa när jag var idag. Nej. Gud. Och är det någon som undrar så är det back on track jag har på honom alla fyra runt om. Jag brukar ha back on track eller så lindar jag med paddar och flislindar. Men eftersom Carly är så är det back on track jag har på honom. Och det brukar jag ha, inte alla gånger, men jag har det ofta när jag hoppar. Eller som nu när jag hoppar och... shit. Och red ut. Igår som jag berättade så brukar jag ha lite... Nu ser jag om vi får rätt på de här. De har inte slängat tvätt på dem. För de är... Och nu går jag och tar fram Zäta. Och han kan jag sätta här borta för jag har två utbildningar. Fast jag ser att vi har tagit av banden. Så jag får fixa till lite band. Inte band då, utan grinskaft. Som ni säkert förstod. Yes. We fix. Oj, vad tajt den blev. Vad tajt bör vi inte ha den igen. Och de är helt sömriga. Carl han står alltid biter på dem. Här är ett nytt. Det var inte så sönderigt sig. Så Zäta, nu är din tur. Nu ska vi se om vi kan ta ett Zäta vis. Kom an killen. Och jag äter gärna lite typ inte han smilar. Kom. Ja killen.
Här är lite tråkigt här. Här är lite tajt om. Precis när han ska gå ut här bara. Är det lite tajt om platsen, säg. Nej men. Hallå. Jag är inte lugn. Så. Så vi lägger den på han. Täcke och... du är lite grå, den har en dusch igen. Täcke och... benskydd på han också bara. Jag bara hämtar mina benskyddkillen. Sådär. Nu ska vi titta på det riktigt. Benskyddkillen, du är så mögig så jag vet inte vad de hittat på. Ja, vad har du hittat på? Mögpille. Ja. Men det var hemskt att sitta fast. Det är hemskt vad ni kan haka ut sig då. Så, nu ska vi köra ut dem i skiten så länge. Så, nu har jag slängt ut allihopa. Ska nu sätta. Nu har jag alla fyra skitmaskinen och det är vad jag har plats till. Yes. Så nu ska de få gå här igen. Typ 25 minuter någonting. Det går nu, Karlen. Ja, du är duktig, Kontan. Jätteduktig kille. Ja. Yes. Nu ska den få gå där i alla fall. Och sen så brukar jag alltid göra så att när jag släpper dem i skitmaskinen så går jag in och mockar och ja, tittar till lite mellan varmen så allting är okej där ute liksom. Så man inte bara lämnar skitmaskinen eller med dem i skitmaskinen utan att ha någon koll. För det tycker jag inte riktigt om. Så att jag brukar passa på att mocka och ja, kika till helt enkelt. Så det är vad jag ska göra nu. Och sen så kommer de åka ut i hagen en stund. För sen måste jag köra iväg och göra ett par grejer. Jag ska köpa lite sågspån. Vanlig kutorspån som jag tänkte fylla upp i någon box. Ja, någonting mer jag skulle handla. Jag har glömt. Men det kommer säkert på. Yes, så nu kör jag och mockar lite. Solen skiner. Det är skithärligt väldigt. Jag står mitt i ribbanan. Det blåser en del så jag har tagit mössa på huvudet. För jag har varit förkyld hit och dit. Men alltså. Jag blir så glad att solen kommer. Blir inte det i det? Överlycklig. Det jag gör nu. Det är att jag står och ska bygga upp en bana. En träningsbana som jag sa. Jag har tagit ut hela. Mitt ekipage här med fyrhjulingen. Och så har vi en vagn med alla bommar. Jag har ju alla hinder där också och jag känner att jag har lite ofokus. Jag brukar ha lite så här tävlingshinder men typ lite finare typ en bana och så brukar jag ha lite tränings... Jag har vissa bommar som jag slänger på marken och inte bryr mig så mycket om för jag har inga plastbommar. Så jag känner att jag måste organisera på kärran lite här. Men det jag håller på med nu är att bygga upp som jag sa en träningsbana. Jag hade ju redan en linje här sen innan på 24 meter. Och sen så ska jag göra så att jag kan komma i byt spår på linjen 24 meter och byt spår 24 meter. Jättesvårt att förklara här när jag står nu med handen bara. Men så det jag ska göra nu är att jag ska försöka mäta in detta. Och det jag gör då det är att det här tipset tar jag från, faktiskt från Arnold Assarsson. Hopptränaren Arnold Assarsson som har rätt så bra övningar. Jag kan länka den här, just den här övningen som jag tycker mycket om för att jag brukar köra den med Carl i den bruna för att
Han har väldigt små steg. Och jag vill gärna sitta och backa av honom. Och han vill gärna hoppa lite långt ifrån. Och ja, skitsamma. Jag känner att den här övningen är bra för mig. För att jag måste lära mig att bara sitta liksom och lugn med handen. För jag blir väldigt mycket på slutet. Alltså juxar med händerna för mycket. Så att den här övningen är jag glad för att träna själv personligen. Så att det bara känns bra, flyter på och inga konstigheter. Det är superbra. Det är inga höjder man tränar på. Så det här kan man ju träna lite, inte varje dag kanske, men ja. Och bara känna att man får bra flyt liksom. För mig, jag behöver verkligen det liksom. För att jag blir väldigt så med, har väldigt svårt för avståndsbedömning. Jag vet inte om det har med mina ögon och brytningsfel att göra. För det har blivit värre och värre. Och jag har glasögon i vanliga fall, men jag rider inte med dem. Jag ville beställa linser, men ja, de har inte haft tid med det än. Så att jag ska se. Jag tänkte faktiskt att jag skulle rida en dag med glasögon för att se om det hjälper. Om det är det jag har problem med. För att det känns som att jag har fått jättemycket mer problem med avståndsbedömning som jag inte hade innan. Och desto osäkrare blir du själv liksom. Så att jag tycker den här övningen är skitbra att göra. Och det var som jag sa, nu har jag redan 24 meter. Och det jag ska göra nu, precis som han gör, jag har ett rep här. Som jag har ställt en sån här i mitten. Och nu vet jag att jag har mitten på min ridbana. Jag har 60 meter och jag har 30 meter där, för jag har skyltar, adressorskyltar. Inte för att jag använder dem själv, men jag har dem ifall någon annan vill låna banan. Och jättebra riktmönster, för du har 12 meter dit till S1 och du har 12 meter dit till V1. Så då blir det allt som helst 24 meter. Jättebra när man bygger övningar nu, tycker jag. Men nu står här en bom här i mitten ju. Och då ska jag ta det här repet och gå dit ungefär där bommen ligger. Där ligger inte rätt, jag har bara kastat ut den. Jag har kastat ut bommar där också, för det ska bli också och också där. Men så går jag liksom precis. Det är jättelätt och det är bra, för att jag som är en amatör blir det ju inte fel när jag mäter om jag har repet. Och det är 12 meter dit och 12 meter det, och så blir det 24 på bytespår. Jättelätt. Så, nu är jag klar med vår lilla övning. Nu har jag byggt upp där, så här har jag bytt spår. 24 meter, 24, så du bara ska kunna komma runt dem och runt dem tillbaka. Och sen har jag serpentiner här i mitten. Yes! Nu är jag klar så långt och jag tänkte att jag skulle hoppa den imorgon. Jag kan filma det också om ni vill se när vi tränar den övningen. Kommentera gärna om ni vill se den. Yes! Nu har min mamma, kära mamma, kommit, så nu tänkte jag att vi skulle ta lite kaffe och göra lite annat. Eller vad säger du? Vilken vacka. Ja, mamma, var är vi nu? Ja, nu är vi på Peter. Ja, vad ska vi göra nu? Vi ska handla jordgubbsplantor ska vi ha. Och så påskblommor. Så går vi och ser om vi hittar det. Sen ska vi äta. Mm. Vad ska vi äta? Var vet jag inte, men middag. Ja, vi ska gå in nu. Och kolla. Vi har fattat 13 jordgubbsplantor och mamma tyckte att vi skulle se om vi kunde hitta det nu. För de var slut sist jag var här nu, så nu får vi ta om det igen. De där terrakottakrukorna tycker jag är jättefina, såna. Ja. Älskar de här. De tycker jag är jättefina. Jag tycker jag är fin. På det? Ja. Här har vi jordgubbsplantorna vi köpte. Ja. Och jag vill inte skicka ner skolan nämligen, så hon får gå in på landet själv alltså. Men jag ser ju, det blir precis lagom. 1, 2, 3, 5 varje. Du skulle köra någon dubbel, va? Ja, men det får du sätta ihop plantorna. Det kan du göra. Du kan göra någon planta större, så du sätter okay. Två. Sätter två om du ser någon klen. Nu får du den istället. Om du sätter någon klen. Nu måste jag titta här. Jaha. Nu börjar vi med att sätta. Nu ska vi se. Ja, du har precis 1, 2, 3. Där ska vi en. Ja, och 2. Du går rader där snyggt. Ja, precis. Och 3. Ja, exakt. Och sen ska vi ha jämnt då. Ja, men sätt dem nu där. Först, gumman. Okej. Okay. Så har du. Så kan du ju se, om du ser någon som är klen där, så kan du, det blir bra. Så. Oj, vad de har lagt sig, jag redan någon. Men nu behöver du faktiskt gå vattna dem. Ja, men jag har ju vatten. Ja, det är bra. Du får vara rädd om de här när du har dem. Gud, vad liten. Ja. Den får vi nu sätta 2 på. Ja, den får du sätta 2. Mm.
två. Det blir bra. Trycker vi ner två små plantor där. Ja. Och sen ska ju inte de krypas. Man ska alltid ha jämn jord på jordgubbarna, så vet man det. Det ska man inte. Det är bara potatis man gör det på. Ja, jo, men det stämmer nog. Jag lärt mig min bok. Ja, det är bra. Jag fick en köksbok här läroböcker. Det var jättebra. Ja. Jag tycker ju inte det där hålet är djupt nog, men... Jo. De ska inte ner så mycket. Det ska de inte. Nej, det trodde man också, men det ska de inte. Nej, jag tror dig. De ska bara precis ner. Sätter du 2-2 nu? Nej, det skulle jag inte göra. Ja, du, alltså den som är klen menar jag, ja. Så ger du... Vi börjar. Sen. För du har många. Det blir bra det där. Det blir bra. Visar de det? Ja, titta. Vi har redan fått jordgubbe. Ja. Och här kommer flera stycken. Och så blommor på dem. Ja. Yeah. Det är ju helt fantastiskt. Fint, att det har fint med jordgubbe. Det är bra. Jag tror det här är en bra sort den här just. Ja, jag tror så den är bra. Titta, nu är alla jordgubbarna nere. Alles. Och sen har vi planterat blåbärsbuske. Men inte en svensk sort utan Anna. Men akta dig nu, bebe. Där är den lilla vännen. Ja. Och sen har vi satt en liten fjärtmicke i. Och lite annat. Nu ska jag fylla lite sågspån och sen ska jag ta in hästarna. För det börjar blåsa upp rejält här nu. Alltså. Det börjar bli så här lite typ... Lite halvkallt nu. God kväll i stugan. Nu står jag i badrummet. För jag ska strax tvätta av mitt face. Och sen ska jag kolla på en serie. Och sen ska jag krypa i sängen. Jag filmar inget mer för att jag tog in hästarna. Det började blåsa upp rejält. Det kom ingen regn idag. Så det var skönt. Men ja, det blåste en hel del. Så det var vad jag gjorde och sen så fick jag besök här hemma på gården och mamma skulle köra hem. Så att det blev så mycket liksom, så jag hann inte filma med det, jag glömde bort det helt. Men jag hämtade sågspån också som jag inte visade er, som jag sa där innan. Och när jag hämtade sågspån inne i byn här så hämtade jag ett paket. Och detta är ett nytt bett jag har beställt. Jag har beställt från getthegala.com. Lisen och deras grejer. Så jag tänkte att vi skulle öppna det tillsammans. Så jag beställde det här. Nu kommer jag inte ihåg vad det hette bettet. Jag bara beställde hem det en kväll. För att jag läste på det. Och jag tyckte att det verkade rätt så bra det bettet. Ska vi se. Ja, vi har fått detta paketet. Ska vi se där. Ja, det är det här peewee-bit på engelska. Heter det. Det är det här som Peder och de rider med. Rider den här Allan-hästen till exempel. Jag läste... ska jag förstå nu. Alltså, det jag läste på engelska på hemsidan, det var ju att... Nu ska vi se, det ska ju vara bra för munnen, men det skulle även vara att någonting med att de ska inte hänga på bettet och bli låga och man ska få upp dem lite mer. Och det har jag ett litet problem med Carly, så att jag tänkte att jag skulle prova det på honom. Han är riden på stångbett förr i tiden, jag tyckte inte riktigt han gick bra på det. Men det här är ju liten typ av... stångbett, fast det är mycket, mycket smalare. Det är jättesmalt. Och sen har du ju... vi ska se, nu är allting hopatejpat här. Men du har ju ringarna där. Och så har du den bak... är svårt att förklara här, men vet ni vad? Jag tänkte att jag skulle prova detta bettet i den närmsta någon dag. Så jag kan utlåta mig om vad jag tycker om det. Helt enkelt. Och vad jag tyckte om hur han gick på det i alla fall. Om ni vill det så kan jag göra det. Yes. Så det var det. Men yes. Nu tänkte jag ge mig för ikväll.
Men ni som är hästintresserade får gärna kommentera om ni vill se när vi hoppar den här övningen som jag nu byggt upp idag. Och jag, som jag sa innan, så länkar jag här i infoboxen YouTube-klippet från Arnold också. Så kan ni gå in och kika på det för er som är hoppintresserade, om ni inte har tittat på den innan. Yes, han har även flera andra bra övningar där inne som man kan klicka på annat. Yes. Men nu säger jag godnatt till er och till next time får ni ha det bästa allihopa. Hej då på er. Puss på er. Hej hej.